Hej och välkomna tillbaka till en ny video. Idag så har vi faktiskt en söndag när vi är helt lediga och det är väldigt skönt för att det händer väldigt sällan. Speciellt nu i slutet av den i säsong. Då spelar han match 3 dagar i veckan och sen blir det kanske slutspel, vi får se hur det går för dem. Men hur som helst, det är skönt att få samla lite med familjen. Och idag så tänkte jag visa er någonting väldigt roligt. Kommer ni ihåg att jag berättat för er att jag har gjort en liten kollektion tillsammans med Mendai? Hur som helst så tänkte jag visa lite historien bakom och hur den kom fram helt enkelt. Lite av det har ni säkert hunnit se på Julia, Milan och Zelda. Om ni har sett det, annars så kan ni gå in och titta på Via Free. Vi ska helt enkelt göra oss lite i ordning och så ja, berätta historien och ni ska självklart få se plaggen. Hoppas ni kommer gilla det. Då ska vi se vad de andra i familjen gör. Hej familjen! Hej mitt hjärta! Ska du dammsuga mer? Jag tror att kontakten åkte ut och det var rätt så skönt faktiskt tyckte jag. Jaha. Där har vi boven. Vad hände? Vad var det som hände? Vad var det? Var kontakten? Du får kolla kontakten så den sitter i. Om du pussar på den så kanske den går igång igen. Nej! Så låt mig visa. Ta-da-ta-da! Detta är 4 av 6 plagg. Och den här är jag faktiskt väldigt glad för. Den är så skön och jag tycker att mönstret är så fint. Plus att det är så enkelt att matcha. Den här går till både kille och tjej. Och sen har vi de här små fina volangerna. Så. Alltså. Så trevligt. Och det som var väldigt viktigt när jag gjorde klänning till Zelda. Eller till barn. Är ju att jag tycker om när man kan göra så här. Jag ska lägga ner den. Jag tycker om när det är en klänning och en body i. Så att man slipper ha liksom ett tröja under eller att den ska kasa upp eller så. Så att det bara är att sätta tightsen ovanför och sen dra över lilla klänningen. Och nu ska jag visa er något gulligt och historien bakom. Så här ser taggen ut. Mendai, Julia Bergman och det här, vänner, det är vår familj. Den har Milan ritat. Och det kommer jag... Har jag ett klipp på även när han gjorde den teckningen. Vem vill du rita först? Dennis. Okej. Okay. Då får du rita Dennis här. Mm. Rita Dennis. Ja. Så. Och vem vill du rita nu? Mamma, Milan eller Zelda? Zelda. Zelda. Då får du rita Zelda. Vem ska du? Så. Och vem vill du rita nu? Mamma eller Milan? Zelda. Då får du rita mamma. Mamma, okej. Okay. Här. Här. Mm. Mamma, Lotta, Palle, Alice, Kalle, Lunde. Så. Och så får du rita Milan. Då får du rita Milan här. Här. Mm. Kan du rita Milan? Ja. Hur ser du ut? Milan. Milan. Oj, vad fin. Öga. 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 Mun. Mun. Och läpp. Läpp. Och hår. Hår. Ja. Snyggt jobbat! Wow! Ja.
superfin. Mia. Vill du rita en gång till då? Ska du rita oss igen? Ska du rita Milan? Milan. Och så ben får du göra. Ben. Så, snyggt. Och så får du rita mamma. Här. Här. Där. Mm. Runt huvud. Ett huvud. Och ben. Och ben. Ben. Snyggt. Och så får du rita Dennis. Dennis. Här. Huvud. Huvud. Och ben. Och ben. Han får två ben. Så. Snyggt. Och så får du rita Zelda. Här kanske. Huvud. Huvud. Och ben. Och ben. Och ett till ben. Snyggt. Wow. Dennis och mamma och Milan och Zelda. Ja. Vad snygga vi är. Och här ska jag visa, det är jag och där har jag Zelda i famnen. Där är Milan och där är Dennis. Och jag har ju förstått nu varför Dennis ser ut så här. Typ ben och ett huvud. För att ni som har sett Dennis vet ju att han är väldigt lång. Och jag kan tänka vad är typ i Milans höjd liksom. Han är vid benen på honom och han ser bara ben och sen ett huvud. Så där var Dennis. Men... så fin, jag är så glad att den lilla taggen fick komma med där. Här vänner har vi plagg 5 och 6. Jag ska lägga ner dem här. Den här tröjan är jag också väldigt glad för. Unik var ett självklart val av text. Eftersom Milan han är väldigt unik för mig och säkert era barn för er. vi alla är ju unika faktiskt. Så att den var... viktig och bra. Och självklart så vill ju jag också kunna matcha. För jag tycker det är sällan det är lätt att matcha mamma och pojke. Men den här kan man ju ha som flicka också. Så att jag längtar till Zelda växer till sig lite och kan ha den här storleken hon också. Det har varit så fint. I den här till dam så är det en volangkant här på armen. Vilket ser väldigt fint ut faktiskt. Okej, så nu har jag till och med fått på mig den här rosa tröjan tillsammans med ett par svarta byxor. Och jag vill ju alltid, japp, jag vet. Oops. Så här ser det ut när man har barn. Man ska ha kul, eller hur? Så är det. I alla fall, jag tycker om att man ska vika in den i tröjan och låta den vara så här. Man skulle även kunna sätta en liten tofs liksom om man vill ha den tajtare. Och så utan linne såklart. Annars kan man också låta den... hänga så här. Men jag tycker om när man stoppar in den i alla fall. Så att den hänger lite löst så. Den här kommer nog användas flitigt i sommar. Och lilla volangkanten där som ni ser. I alla fall. Jag tänker att ni kanske är intresserade av hur allting egentligen startade. Och det startade med att jag blev förfrågad. Om jag ville göra ett samarbete tillsammans med Me & Dye. Vilket jag ganska snabbt tackade ja till. För att jag vet vilka Me & Dye är från början. Jag har alltid tyckt om dem. Jag har alltid tyckt att materialet har varit väldigt hållbart. Vilket har varit en av den största anledningen liksom, till att sälja kläder. Kvalitet. Att det ska kunna gå i flera generationer. Och faktiskt så märker jag väldigt tydligt. För att man kan tvätta dem hur många gånger som helst. Utan någon direkt påverkan. Och det tycker jag om, när man kan ärva av varandra. Det känns väldigt viktigt. Ja, men de jobbar helt enkelt med att allting ska vara hållbart och att det ska vara sköna kläder för barn helt enkelt. Och det visste jag från början och därför så kände jag att det här passade mig hur bra som helst. Sen gillar jag ju när det är lite färgglatt, lite mönster och sådär på barnens kläder. För att jag tycker att det ger så himla mycket. En liten... ja, färgklick helt enkelt. Så ja, jag bestämde att det skulle vi göra. Och jag åkte till Malmö där deras kontor är. Träffade dem.
vi igenom lite typ vad jag tyckte om och vilka färger jag gillar och så vidare. Vad som skulle passa nu till våren. Och jag valde ju ganska snabbt gult, jag älskar gult. Och sen helt enkelt gick vi vidare därifrån. Sen skulle vi sätta det, komma fram till modeller och sätta färgen på den och mönster på den. Och alltså, det var hur mycket som helst. Och jag kände till exempel när jag fick på mig en modell, jag bara nej, det här är inte jag, vi måste byta. För att det kändes inte alls bra. Så ni ska veta att allting ser väldigt annorlunda ut när man ser printet och sen sätter printet på själva plagget på datorn. Det kan se helt galet ut. Så att jag älskade något print, sen när det kom på tröjan, jag bara nej, det där vill jag inte ha. Och samma gäller när det kom från print, alltså på datorn, till själva plagget. Och jag även modellen som jag har berättat om. Så att det har varit en hel del arbete, men jag tycker faktiskt att vi har fått till det väldigt bra. Jag är väldigt glad för det här, men jag är nog extra glad för det gula. Alltså gult håller mig väldigt varmt om hjärtat och jag gillar gult och jag älskar hur den kollektionen blev och även t-shirten som går att matcha med det äldre barnet. Så det tyckte jag var väldigt mycket. Okej, och sen var det helt enkelt dags att liksom fotografera för det här när allting var redo. Och då kom faktiskt min Ai hem här. Och det tyckte jag var väldigt skönt för att då kunde vi vara i vår hemmamiljö och alla var väldigt bekväma i det. Så att det kändes väldigt bra att de ville komma hit och vara här. Det var väldigt proffsigt av dem, måste jag säga. Ja, vi har lekstund här då. Ni har lekstund här, vad gör ni? Vi pratar babblarna. Oj, har du lurat in där? Vet du vad vi ska göra nu? Nu ska vi fota våra kläder från Me and I. Ska det bli kul? Yay! Yeah, yeah, yeah. Så nu har ni sett lite och jag hoppas att ni gillar kollektionen. Och den finns liksom att köpa nu på hemsidan eller Me and I Parties. Och det är alltså 800 säljare ungefär som säljer Me and I's kläder på hempartyn och så att man kan handla i lugn och ro och känna och klämma så mycket man vill. I alla fall, som sagt, jag hoppas att ni gillar den. Och om ni köper det så vill jag supergärna se det på er. Så skicka gärna en bild eller tagga mig under fotot eller någonting så att jag kan se. Jag hoppas att ni får en fantastisk dag och vi ses snart igen.